Vare sig tidigare eller senare, inte ens på engelskspråkigt område, och vilken lagsport det än må vara, så går det upp en ring här idag som har fyra stycken länder i sin uppställning. En sån här sak kan faktiskt vara en duktig! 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 Det är ju faktiskt ett skotskt namn. Även i Göteborg så kan man hitta tydliga västerut. Bra. I Skottland och norra England så är det en ljud. Han var det på den? Ja, det var på den. Det är så kolla här. Han är lite så här. Vad flott. Ska du ha några fisk idag? Ja, kan man få spåna? Sitt idag, vet du. Här i fiskekörka kan man nog ha lite göttingskörka. Han ligger ju nedgrävd, vet du, så bara ut.